Tror inte det är förvånande ens för Sverigedemokraterna hur en budget förhandlas och vilka tidsperspektiv som finns för det. Det visste man ju innan valet. Man har presenterat sin första höstbudget där Sverigedemokraterna för första gången behöver ta ansvar för allt som står i budgeten och allt som inte står i budgeten. För nu är ni ansvariga för den politik som regeringen presenterar. Och ni har brutit löfte på löften i rasande takt. Det intressanta här nu handlar ju om fördelningspolitiken också. Jag skulle vilja ställa en fråga om det. Ni sänker skatten i budgeten med 10 000 kronor för höginkomsttagare vid årsskiftet. Sådana som Oscar Sjöstedt och jag skulle få sänkt skatt, som inte kanske brottas med räkningarna och problemen med dem, medan det blir 14 öre vid pump för bensinen för vanligt folk. Hur resonerade Sverigedemokraterna när ni gjorde den prioriteringen? Tack, Oscar Sjöstedt, Sverigedemokraterna. Ja, tack herr talman. Jag är lite konfunderad vad gäller frågan om skattesänkningar för höginkomsttagare. Kan det vara så att Mikael Damberg avser indexeringen av skiktgränsen? Kan det vara på det sättet? Det är ju inget beslut som tas. Det sker ju per automatik så att den räknas upp i paritet med inkomstbasbeloppen. Men det finns inga beslut tagna på att sänka skatten för vare sig hög- eller låginkomsttagare, vilket är lite olyckligt. Men det får vi väl återkomma till senare när läget är lite annorlunda. När inflationen kanske är ensiffrig istället för tvåsiffrig. Sen är det är lite märkligt. Alltså här har vi före detta finansministern från den tidigare regeringen som då under två mandatperioder konsekvent regelbundet har bedrivit en politik när det kommer till bränslet som har lett till den situation som vi är här. Regelbundna varje år, höjningar av skatten, höjningar av reduktionsplikten. Nu börjar vi rulla tillbaka den. Sen får vi kritik för att vi gör det för lite. Hur hänger det ihop? Tack, Mikael Damberg. Nej, jag bara konstaterar att ni lovade 6,50 vid pump på bensinen. Det blev 14 öre. Jag tror att väldigt många är förvånade över det. Och det har ju med indexeringar att göra, hur man jobbar med dem eller inte. Och regeringen har valt att ändra vissa indexeringar, men inte indexeringen på skiktgränsen. Det betyder att Oscar Sjöstedt och jag kommer att få en skattesänkning på 10 000 kronor nästa år. Medan de som har det väldigt tufft i sin ekonomi får en skattesänkning vid pump på 14 öre. Det är en prioritering som Sverigedemokraterna har valt att driva igenom.